barn och unga har rätt att få vara utomhus, röra på sig och ha en aktiv fritid. Men många barn avstår från aktiviteter utomhus av rädsla för allergiska reaktioner. Kanske har det hänt att du som ledare också har känt en osäkerhet kring hur du ska agera när det finns barn med astma och allergier i din friluftsgrupp. Men med ganska enkla medel går det faktiskt att anpassa aktiviteter så att alla kan känna sig delaktiga och trygga. Mest handlar det om kunskap. Med rätt kunskap kan vi göra små anpassningar som får stor betydelse. Och det är precis det som webbutbildningen Allergisäkra äventyr handlar om. Här får du som leder barn- och ungdomsgrupper veta vad astma och allergier är, vad som händer i kroppen och vad du kan göra för att allergisäkra din friluftsaktivitet. Det behöver inte alls vara svårt, men det blir väldigt betydelsefullt för ett barn med astma eller allergi. Att få känna sig inkluderad, välkommen och trygg kan vara det som får barnet att våga ta steget och delta i gruppen. Tänk vilken skillnad du kan göra. Låt äventyret börja!